Lamp Hotel är ett boutiquehotell med 49 rum. Vi kan erbjuda både restaurang och snart öppnar vi vårt spa. Vi har olika typer av rum såklart. Vi har Grand Deluxe-rummen som är snäppet större än vanliga dubbelrummen. De går i guld och champagneton. Vi har även juniorsviter som finns både i huvudbyggnaden och i The Lamp 2. Vi har Penthouse Suite, vår största svit på hotellet, som är på 144 kvadratmeter. Där du kan ha både konferens, private dining, dryckesprovningar. Vi är väldigt öppna för just vad kunden själv vill ha. Och det är väldigt roligt att vi har en sån fin svit att kunna erbjuda. Vi har La Grande Suite som ligger på 85 kvadratmeter. Den har ett jättestort badrum, badkar, rainforest shower, sovrum och ett lyxigt vardagsrum. Vi öppnade 2011 och fram till idag så har det varit en fantastisk resa. Vi är ungefär ett 30-tal anställda på The Lamp. Vår ambition är att bli ett av Sveriges bästa hotell tillsammans med restaurang och spa. Det gäller att inte luta sig tillbaka och bli bekväm utan att hela tiden ligga i framkant och utvecklas. Det tycker jag att vi verkligen gör. I The Lamp restaurang kombineras svenska smaker med influenser från det asiatiska köket. Vår restaurang är öppen året runt. På sommaren så har vi vår trevliga innergård Five. Då flyttar köket ut och vi kan servera våra rätter utomhus istället. Något som är väldigt populärt hos oss på The Lamp Hotel är ju såklart vår fantastiska frukostbuffé. Vi har valt våra råvaror väldigt noga och har en stor del av sortimentet ekologiskt. Våra värdeord på The Lamp är glädje, omtanke och energi. För oss så handlar det om att när du kliver in innanför dörren så ska vi överträffa våra gästers förväntningar och även våra kollegors. Om man trivs på sitt arbete så återspeglar det även till gästen. Så för oss är det viktigt att alla medarbetare trivs. När du kommer till The Lamp Hotel så ska du bli ordentligt omhändertagen. Du ska känna den fina, genuina servicen som vi ger. Och vi ska alltid överträffa gästens förväntningar. För oss är gästen det viktigaste vi har. Och därför är det också viktigt att alltid leverera excellent service.